I trust you, Caro. They fixed Stockholm. Away from all the fears and all the faults you've left behind. Visit them. Den här är skitbra. Hej, nu ska vi gå så här mitt på väggen. Så köp jag en till Gröna Lund. Vänta på att du åker till Gröna Lund. Köp jag en till dig. Det är svinbra. Den är till och med blöt. Hej då! It's called again. Other things to fill my time. You take what is yours, and I'll take will refresh my broken mind. So tie me to a post and block my ears. I can see where those are.